Hej, jag heter Isak Jonsson. Jag är 15 år gammal och spelar i Kusini som anfallare och bor i Torslanda och Örgryte. Så, kan du minnas din första träning eller din första kontakt med fotbollen? Jag och en kompis som jag lärde känna vid runt 3-årsåldern. Vi var med varandra väldigt mycket. Och vi båda gillade fotboll. Och till slut när vi var runt 4 år så gick jag och han kom sen ner och var nere på Zenitgården och spelade lite på grusplanen som det då var. Och sen vid runt 5-årsåldern så bestämde vi båda oss för, och våra föräldrar de pratade ihop sig och bestämde sig för att ta med oss två till Zenit då. Som du var inne på, du är fostrad i IK Zenit. Vad betyder den föreningen för dig? Ja, de betyder väldigt mycket. Jag har ju växt upp med föreningen och de utvecklar mig som spelare och de har gjort väldigt mycket för mig under alla åren. Kan du beskriva dig själv som fotbollsspelare? Jag skulle vilja säga mig själv som snabb, fysisk och bra teknik och spelförståelse. Är det någonting du känner att du hade behövt förbättra? Ja, det är kanske. Jag skulle säga att jag gör lite för många tekniska fel och så ibland. Så det där försöka få bort dem och försöka bli bättre på de flesta, allt annat också. Och vad betyder fotbollen för dig? Fotbollen betyder allt för mig. Det är det jag vill försöka göra i framtiden. Och ja, fotbollen är, utan den så fotbollen gör mig som person. Typ. Jag vet att du spelar handboll också. Hur mycket hjälp av handbollen har du i din fotboll tycker du? Ja, skulle säga jag är ganska bra på handbollen. Handbollen har stärkt mig fysiskt och ja, utan handbollen så hade jag kanske inte varit lika fysisk som jag skulle tro. Hur är det att vara spelare i Kusini? Det är väldigt bra som vara spelare där. Man har många olika möjligheter och ja, föreningen är bra och jag har alla mina kompisar där. Så varje träning, gå till en träning är väldigt roligt. Ni har haft en grym säsong med ditt lag och ni vann serien i år. Varför tror du att det var just ni som vann och vad är rätt framgångsrecept? Jag skulle vilja säga att vi vet vad vi har för spelplan. Vi vet vad vi vill göra. Och vi har väldigt bra tränare som hjälper oss med att kunna framföra den här spelplanen som vi gör. Och sen så är vi även ett väldigt skönt gäng som spelar i laget. Hur skulle du vilja beskriva ert sätt att spela fotboll? Jag skulle vilja säga försöka ha mycket possession och hålla i bollen mycket. Även spela upp till felvän som ligger tillbaka. Och på så sätt kunna komma upp lagdel för lagdel. Tycker du det är viktigt att ha en tränare som har en tydlig spelfilosofi? Ja, jag tycker det är väldigt extremt viktigt. Utan en tränare som inte har någon speciell spelfilosofi och vill veta vad den vill med spelet och vad de vill komma så tror jag det kan bli ganska svårt. Men ha en bra tränare med bra spelfilosofi och bra, ha bra plan fram sig vad den vill göra så tror jag det kan bli väldigt bra. Om vi pratar lite om din personliga säsong så har du gjort massvis med mål den här säsongen. Hur många mål blev det till slut och vad tycker du om din personliga insats den här säsongen? Jag har räknat på ungefär och då blev det över 30 mål den här säsongen. Och mellan 30-40 där. Och jag är rätt nöjd med min prestation i just seriespelet och även Gotia Cup och så. Jag har presterat bra tycker jag. Ja, det är imponerande. Har du alltid spelat som anfallare eller har du spelat på andra positioner också? Jag har nästan alltid varit anfallare förutom har varit några perioder där jag har fått köra lite vänsterytter och så. Vilket föredrar du? Anfallare. Ni har ju en riktig öjslegendar som tränare, nämligen Magnus Kjellander. Hur är det att ha en sån meriterad tränare? Han
Kjellander, han är vad jag har sett en av de bästa tränarna. Han har gjort så här, sen när han kom till vårt lag så har vårt lag utvecklats extremt och han har gjort vårt lag till det vi är idag. Och han har en väldigt fast spelplan som han vill göra och han är väldigt, väldigt bra. Mm. Vilka tips och råd har han gett dig som du har tagit med dig? Han har gett mig flera råd. Till exempel att jag inte ska göra som jag gjorde innan. Då jag mer bara stack liksom i djupet och sprang. Han gör mig liksom, han har sagt till mig att jag nu är jag en del av spelet. Liksom folk lägger upp till mig och ligger på också så. Så han har gett mig lite mer sådana råd och försöka vara med i spelet och inte bara dra i djupet. Liksom. Mm. Vem är din förebild inom fotbollen? Och varför? Jag skulle vilja säga Ronaldo. Men jag har ingen så här riktig, riktig förebild. Men den jag spelar jag ser upp till mest tror jag är Ronaldo. Mm. Skulle jag säga. Och varför just honom då? Tycker Ronaldo är... Han har... Jag tycker han sätt att spela fotboll på är väldigt alltså, kul och bra sätt. Och jag själv skulle vilja spela fotboll på typ på det sättet som han spelar på. Mm. Spännande. I somras åkte några spelare till Elitbergslägret i Halmstad. Mm. Du kom tyvärr inte med. Hur mycket tänkte du på Elitbergslägret inför säsongen? Eller under säsongen? Och var du besviken att du inte kom med? Ja, jag tänkte väldigt mycket på Elitbergslägret faktiskt. Och jag ville verkligen komma med. Men sen så blev det inte så. Då blev jag rätt besviken faktiskt. Men jag släppte det sen var och så försöker jag ta nya tag. Mm. Var det viktigt för dig att komma med? Ja, det var rätt. Hade jag tyckt det var rätt viktigt för mitt psyke och hade höjt mitt självförtroende lite också. Mm. Men nu efter tiden så jag tänker inte på det så mycket mer och kör bara vidare. Liksom. Mm. Och du spelar i en breddförening just nu. Mm. Är det där du hör hemma eller funderar du på att söka nya utmaningar? Ja, Zenit hör jag hemma just nu. Men jag kör även lite för en annan klubb just nu. Men som det ser ut just nu så är det Zenit jag hör hemma. Mm. Om vi går till intervjuns sista fråga. Vad tror du att du gör om 5 år? Jag skulle vilja se mig själv i Allsvenskan tror jag. Om 5 år. Och börja bygga upp sig i Allsvenskan. Mm. Och inte bara liksom gå utomlands direkt utan börja i Allsvenskan och bygga upp sig därifrån. Skulle jag säga. Vilken är drömklubben i Allsvenskan att spela för? Ja, det är svår men... Ja, det här hade varit kul att köra för IFK. Mm. Spännande, då får vi hålla tummarna att det blir så. Ja, tack. Tusen tack för att du ville ställa upp. Tack själv. Jag är Isak Jonsson, önskar ungdomsfotboll.se och alla läsare en god jul och gott nytt år.